Den här gången tänkte jag visa några olika sätt att söka på flera ord samtidigt. Och ett väldigt enkelt sätt är ju att helt enkelt bara skriva in två stycken ord i rutan. Kanske med stor och liten bokstav och kanske vill se lite fler exempel. Då får vi se hur de här båda orden tillsammans då kan beskriva ett föregående substantiv och vilken typ av substantiv det är som förekommer. Ois, niman, rak, gabar, dat, varar, of, ashab, ganas, ganasado, och så vidare och så vidare. Här har vi då en hel massa olika exempel på användning av de här. Man skulle ju också kunna tänka sig att man är intresserad av även få reda på då, eller även hitta exempel där det då finns en bestämd artikel, så maliga eller somalida. Och då är det bara att klicka här på förled, för då är det början av ett ord. Kommer man också att få former som kanske har ett i, ahi, finns ju. Så att här kan man nu då få en hel del olika saker. Så det kan vara en ändelse på vilket som helst av de här två orden. Och det ser vi direkt här då att somaliga, ah, somalida, ahi, somali, ahi och så vidare. Och vill man se lite statistik på det här då så är det bara att klicka på statistikfiken. Så får man de här olika. Nu kanske man då gärna hade sett dem utan att göra åtskillnad mellan stor och liten bokstav. Då får vi söka på nytt för att få statistiken sammanslagen här. Och då ser vi här kanske också för att ge orden lite mera plats. Sådär. Så här ser det ut. Det här kanske inte var en sökning som jag kan göra någon intressant analys av direkt. Om vi går tillbaks till och gör en ny sökning så kan vi ju istället då söka på skrivet i två ord. Och om man nu vill ha då, alltså man kan ju ha antingen waha eller waha o. Om man då vill hitta båda dem samtidigt så kan man ju skriva den kortare formen och så ange att det får lov att finnas ändelser. Och då kanske det inte kan bli så mycket annat än just de här två olika. Vi får se. Om vi klickar på sök så. Och jo, det kunde visst bli. Det kunde bli en massa saker här. Men de här två som jag tänkte på är ju vanligast, så de kommer här först. Sen kommer det med lite olika andra tillägg av suffix och så vidare. Det här verkar ju ganska konstigt. Det samtidigt kan vara både i och o. Så ett annat konstigt dyker upp. Vill man titta på de här exemplen då så är det bara att klicka på den där så kommer det upp och man får då möjlighet att läsa här och se om man tycker att det verkar vettigt att det finns både i och o på det här sättet. Jaha, här har vi förklaringen då att det här o är ju prepositionen så det borde vara ett kort o, inte ett långt o. Och så kanske det är med de andra också. Vi går tillbaka till statistik. Så har vi här två olika då, de två dominerande. Det är 3900 av den med kort vokal och bara 533 med lång vokal. Men det kan ju vara intressant att se vad det är för typ av texter som innehåller den här mindre vanliga med lång vokal. Och relativa frekvenser säger oss då att det är
heter det, protokoll från parlamentet i Somaliland. Och det är språkvetenskapliga texter. Och det är Wikipedia som är de största. Om vi klickar på absoluta så får vi se. Då är det Wikipedia som står för de allra flesta. Och sen är det protokollen från parlamentet i Somaliland. Medan då om man går till den med kort vokal så är det skolböcker i olika ämnen, litteratur, barnberättelser. Om man klickar på absoluta frekvenser så kommer Wikipedia återigen i topp. Men sen kommer skolböcker. Så det verkar ju då i skolböcker som att det här med vilken är det vi är inne på nu förresten? Är det den med kort vokal jag husen? Att det är ganska vanligt i skolböcker. Ja.